Vem kommer i vår rota här? Jo visst, det Mumintrollet är. Med sammetsnos och liten svans, det bästa troll som någonsin fanns. Det är ju Mumin, det är ju Mumin. I Mumindalens trygga ro, i Muminhus vi ser den bo. En skön familj där var och en har sammetsnos och korta ben. Så där som Mumin, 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 så där som Mumin. Ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba. Ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba. Om du är ensam i ditt rum och kvällen kommer tyst och skum och ingen leker med dig mer, du ett, två, tre i rutan ser en riktig Mumin, en riktig Mumin. Och Mumin sträcker ut sin hand och säger kom till Muminland. Du tvekar inte en sekund och själv du är i nästa stund vän med Mumin, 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 vän med Mumin. Ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba. Ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba. Ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba.